Tack för det, Monica Heide på regionråd på i region södra, eller vad säger jag, regionförbundet södra Småland och vice ordförande i SKLs kultur- och fritidsberedning. Och min fundering, alltså frågorna vi fick inför seminariet var bland annat hur får vi den offentliga konsten att ta större plats och lite visionera om det. Jag tycker det är lite svårt att ha en exakt vision om det. Vad skulle de politiska verktygen till det vara? Men vi har väl alla, när vi till exempel har varit på sjukhus och hälsat på eller om vi har varit där själv eller i stadsmiljöer när det konsten är framträdande, faktiskt förstått och inser hur det faktiskt berikar hela den offentliga miljön att vi har konst. Och precis som du inledde med också här, att det behöver faktiskt inte vara en staty eller vad det nu skulle kunna vara. Men hur skapar vi dem då, de här utmanande och intressanta miljöerna? Och vad finns det för politiska verktyg till det? För egentligen finns det ju inga riktiga politiska verktyg på det. 1%-regeln är ju, ja, det är ju inte en regel. Och den är ju inte statsfäst och det är ju ingenting man är tvingad att följa eller någonting sånt. Så det är ju inte så att det finns så många politiska verktyg att göra det med. Däremot kan vi konstatera, precis som du konstaterade, om betydelsen av kultursamverkansmodellen. För det har ju faktiskt blivit en bieffekt av kultursamverkansmodellen att man faktiskt jobbar mycket mera med 1%-reglerna ute i regionerna och kommunerna. Och där tänkte jag skulle beskriva lite hur vi har gjort i Kronobergs län med just att arbeta med 1%-regeln. Vi hade konstområdet som ett mål där vi tyckte att vi var lite sämre i Kronobergs län på det området. Så där har vi handlat upp Konstnärscentrum Syd. För vi har ingen konstkonsulent själva i länet ännu, säger jag. Det kommer, det vet jag. Och då är de till förfogande för kommunerna så de kan använda sig av dem. Och då har de varit runt i hela länet, presenterat sig, berättat hur man kan jobba och så här. Och så, alltså, grundtanken och det budskapet man vill förmedla då, det är ju liksom, varför ska man göra det? Ska vi ha det? Och vad är det vi vill uppnå med det? Och där är ju inte alla kommunerna idag, inte i mitt län i alla fall. Ser väl ungefär likadant ut i hela Sverige, skulle jag kunna tänka mig. Växjö har en policy om 1%-regeln. Däremot så lever man inte alltid upp till den. Men just det här att vi har haft Konstnärscentrum Syd som upphandlar, så har vi faktiskt fått det lite på rull i länet. Och där har vi ett exempel, Åsikten i Ljungby, som är ett nytt äldreboende med tillhörande lägenheter för, ja, seniorer. Är det 70 man måste vara, Carina, va? För att få en lägenhet där. Och då har man gjort 6 olika projekt i det här stora äldreboendet med 6 olika konstnärer. Och där är det ju en direkt påverkan av Konstnärscentrum Syd och att vi hade det med i vår kulturplan helt enkelt i länet. Så det gäller att jobba liksom långsiktigt, strategiskt och hålla på att påverka hela tiden för att kommunerna ska få med det i sin planering. Sen är det väl så att få med den redan i plan- och byggprocessen, där är vi inte riktigt, skulle jag vilja säga. Och då tror jag inte vi är riktigt någonstans i hela landet heller. Det finns säkert de som har det med. Men det blir lite mer komplicerat för kommunerna att göra det. Utan de konstnärerna kommer in och så får de en plats. Och där ska det vara ett konstverk typ. Och det är klart att vi skulle kunna uppnå mycket, mycket mera om man hade med i hela bygg- och planprocessen. Det skulle ha väldigt stor betydelse, tror jag, på hur det skulle kunna bli. Å andra sidan då, så blir det ju som, ja, det blir ett byggnad och det blir ett konstverk oavsett vad. Så 1%-regeln har ju verkligen haft, eller har, en stor betydelse, skulle jag vilja säga. Och det visar ju en genomgång också när 67% av kommunerna faktiskt använder sig av den. Sen är det ju så att 1%-regeln, det är ju inga statliga pengar och det är från början var det en statlig, ja, regel som man fattade beslut om i riksdagen, om jag förstod det rätt, 1937. Men det är ingenting påbud liksom att så här måste ni göra. Och det är inga statliga pengar till det.
Och det finns väl de som, jag vet inte riktigt ingången här från KRO, om det är det man är ute efter, att den ska in i kultursamverkansmodellen, eller vill man ha någon starkare statlig styrning av hur man ska tillämpa när man bygger. Personligen och från SKL sida så tror jag inte alls på det, utan jag tror att det måste gå den frivilliga vägen och att man jobbar på det sättet, till exempel i våra kulturplaner som vi gör idag. Sen kan man ju inte nog understryka kulturens betydelse för den regionala utvecklingen, även då vad det gäller stadsmiljöer, kulturmiljöer och så vidare. Och jag tror alla länen i hela landet eller regioner har det med som en viktig parameter i den regionala utvecklingen och ser det som en väldigt stor potential. Så det är klart att hjälps vi åt och jobbar mycket bättre och mer med den, så har vi alla att vinna, både i avfolkningsbygder men också i bygd, alltså där det är stora utvecklingsstäder till exempel, som du säger. Och från SKLs sida så har vi ju nu i det vår nya positionspappret som vi har tagit, så har vi faktiskt poängterat det här med 1%-regeln, att den är viktig. Sen det där som du säger med avtalsmall och handbok, och det kanske skulle kunna vara någonting som SKL skulle kunna fundera över som hjälpmedel ute i regionerna. För vi var ju väl en av dem som drev på att vi skulle få kultursamverkansmodellen i den kulturutredningen som sedan blev resultatet då. Så vi är ju väldigt nöjda med kultursamverkansmodellen. Men det finns inte många andra politiska verktyg, skulle jag vilja påstå. Jag är färdig där.